svarar inte då. Hej allihopa, idag tänkte jag göra frågestund med Linnea nummer 6, alltså den för oktober. Ifall ni vill vara med och fråga frågor och sådär så får ni följa mig på Instagram. För jag lägger ut en bild där i slutet av varje månad och frågar er efter frågor. Så, det kan vi köra igång. Och jag kommer tyvärr inte ha mina glasögon på mig i den här videon för att jag känner att jag liksom kan lägga det lite bakom mig. Jag orkar inte hålla på och greja med dem ifall det är okej. Och sen så börjar ju då de typ en halvtimme så jag måste skynda mig lite så. Ja, ni förstår. Så vi kan väl börja med frågorna. Så Leila undrar vad mina föräldrar tycker om att jag gör videos på YouTube. De tycker bara det är kul att jag liksom har någonting som jag tycker är roligt och sådär. Min pappa tycker det är väldigt kul att kolla typ hur många prenumeranter jag har och hur det ökar och kolla på videoserna och sådär. Så att det är bara roligt. Linnea undrar om jag sminkar mig mycket i skolan. Och jag tycker inte att jag sminkar mig så här jättemycket. Jag har liksom concealer, CC cream, puder, fyller lite av mina ögonbryn, kanske bronzer eller någonting. Och sen mascara. Det är liksom, that's it. Mariam, tror jag hon heter, undrar om du var tvungen att flytta till USA, var skulle du då bo? Självklart Los Angeles, jag vill att åka dit hur länge som helst, jag vill fortfarande åka dit. Så att jag skulle lätt bo där med fick det. Ella undrar om jag gillar The Foo. Alltså jag har inget emot dem, men liksom, de är inte så här på toppen av all de artisterna jag gillar, om man säger så. Inte så jättemycket, nej. Tamara, tror jag, undrar om du fick vara ett djur, vad skulle du vara då och varför? Självklart en katt, för det första så älskar jag katter. Och sen så verkar de liksom verkar bara leva livet. De lever ju typ det liksom ultimata livet. De sover, de äter, de springer runt och gosar och leker och de skiter. Det är liksom, det är ju det de gör. Astrid undrar om jag har ridit någon gång. Och nej, jag tror jag rider kanske någon gång så här på någon djurpark om man får testa på att rida några meter och sen hoppa av liksom nästa sådär. Men jag har aldrig gått i ridskolan någonting. Jag har bara aldrig varit intresserad av hästar. För att jag har alltid haft liksom, jag tror att alla har haft några så här tjejer i sin klass. Någon som är intresserad av hästar. Men jag har aldrig riktigt varit det. Och jag har aldrig liksom hoppat på någon, inte hoppat på någon liksom, utan hoppat på att rida med dem, om man säger. Fattar ni vad jag menar? Maja undrar om jag tycker om Miley Cyrus, hennes musik, hennes skådespeleri och hennes stil. Alltså, jag kan väl säga att jag har så här lite mixed feelings om Miley Cyrus. Jag tycker det är jättebra att hon liksom gör sin egen grej, att hon inte, att hon verkligen skiter i vad folk säger om henne och sådär. Men vissa saker tycker jag var lite överdrivet och kanske skulle tänka till lite där Miley. Men, ja, hon får göra vad hon vill och alltså, jag tycker hon är jättebra skådespelare. Jag tycker hennes musik är rätt bra, vissa låter faktiskt väldigt bra och sådär. Och hennes stil, vet inte, det är inte riktigt min cup of tea om man säger så. Hedvig undrar om jag gillar Harry Potter. Alltså, jag kan inte riktigt säga om jag gör det eller inte. Jag tror jag har sett kanske en eller två filmer. Jag vet inte, jag har bara aldrig liksom varit intresserad av att kolla på dem. Jag tror det jag var liten, så såg jag på den. Jag vet inte vilken av det var, men det är de med de jättesvåra spindlarna i. Är det första eller är det kanske typ andra någonting? Jag vet inte, men ända sedan jag såg den så har jag varit livrädd för Harry Potter. Jag kommer inte ihåg hur gammal jag var när jag såg den första gången. Men efter det så har jag bara aldrig varit liksom intresserad av att kolla på alla filmerna. Eller läsa böckerna. Så att, nej, tyvärr. Foo Fanpage undrar, vad var din första känsla när du var på 1D-konserten och de kom ut på scenen? Alltså, hur ska jag förklara det? Jag var liksom typ i chock. För att de, jag vet inte hur jag ska förklara det riktigt. Men de typ spelade ju liksom bara så här lite musik för att göra oss redo och så här. Och sen så helt plötsligt så kom de ut och började sjunga på Nike. Jag bara, wow, vad var det som hände? Ser jag verkligen de här människorna som jag typ älskar på riktigt nu? Det var liksom helt, ah, sådär. Det var så jag kände. Emma undrar vad jag heter i mellannamn. Och jag heter Emmy och Maria. Så alltså Emmy, Linnea, Maria. Miss Olofsson undrar vad jag lekte med när jag var liten. Jag var nog ganska vanligt barn. Jag lekte liksom med Lego, dockor, Barbies och sånt. Jag kommer ihåg jag och min lillebror. Vi hade en jättestor låda med Lego. Och han önskade sig alltid så här, typ, vet du, den här Lego-paket man typ kan få en stor polisstation som man ska bygga ihop. Och vi liksom spenderade typ hela dagen och bygga upp den. Men sen så var det typ jag som lekte med den hela tiden. Så. Och den sista frågan jag tänkte svara på för den här månaden är från Rebecca. Och hon undrar om jag har lyssnat på den nya One Direction-låten. Och ni som inte är sådär jätteintresserade av One Direction, man säger, så släppte de en ny låt idag, Story of My Life, och jag tycker den var skitbra. Jag satt och väntade, liksom, jag hade så här energy på mobilen, satt och väntade tills klockan skulle stå 5 så att jag kunde lyssna på den. Så det var allt den här videon, jag hoppas att ni fick svar på era frågor. Ifall ni vill, som sagt, vara med i nästa så får ni följa mig på Instagram, det står alltid i beskrivningen, tillsammans med min Twitter, Kik och min mailadress. Så ses vi i nästa video, ni får ha det jättebra tills dess, så hörs vi!